vez. Ouro. Sex feio, né? Que fem. Nej. Åh, oh, jävlar! Fatty win! Fatty win! Jävlar! Åh, du skrämmer. Jag gillar det. Av en flashpound och siren fick du ha tjockisen och springa omkring liksom. Så en snabb jävla tjockis kommer efter det. Nej, det kommer Rayo som ensam. Men jag hade ju inte sett dig. Jag hade ju inte sett dig. Jag satt ju snikade, jag satt och gömde mig i hörnet hela tiden och kollade varje gång du gick in i ditt rum. Så följde jag efter.